Lyngby såg på förhand ut som ett lätt överkomligt motstånd för HIF, men det var danskarna som tog ledningen efter en kvart efter obefintlig markering i straffområdet. Kvitteringen kom bara ett par minuter senare efter att Fredrik Svanbäcks hörna först nickskarvats av Olafur Skulason innan den nådde Razak och Motoyossi som från nära håll kunde sätta pannan till. En halvtimme in i matchen kunde McDonald Mariga göra 2-1 på sin egen retur. Ett logiskt resultat med tanke på att HIF ägde den första halvleken. I andra halvlek föll HIF tillbaka och danskarna fick allt mer att säga till om. Och ingen av de runt 400 i Forsby blev väl direkt förvånad när Lyngby så kvitterade i den 57:e minuten. Nyförvärvet, islänningen Olafur Skulason, gjorde ett bra jobb som defensiv mittfältare och beskriver sin egen insats så här. First half, okay, I know I can do better than that, but second half, not really involved with the team play, but I tried to do my job defensively and I think the whole team can do a lot better than we did today. But you like the position where you are? Yeah, very much so. That's my favorite position, definitely. And defensive, you know, helping the back four out and trying to block the passes into the center forwards and you know, try to get on the ball and get it moving as quick as possible. Tränaren Stuart Baxter har en hel del att fundera på innan det är dags för allsvensk premiär den 9 april. Första halvlek som sagt bra av hela laget, men i den andra föll laget tillbaka och det är något som bekymrar Stuart Baxter. Jo, det är det som kanske är den största av Rochelle från matchen. Vi gör en mycket bra första halvlek och har fullständig kontroll över matchen. Men sen i andra halvlek vi blir utsträckta och tappar geisten och spelar väldigt var för sig. Va? Så att vi kan inte spela på det viset. Så det är klart att det är någonting som vi måste ta hand om. På vilken position finns det största bekymret just nu som du ser? Det kan jag inte vara specifik och anklaga folk på offentligt. Men vi vill spela vår fotboll som ett lag och vi får ta dem som är som ett lag. Så vi får jobba på vårt sätt att spela som ett lag. Razak här, den nya spelaren, så pigg ut i första halvlek framför mål. Vem ligger närmast en plats bredvid Henke i startelvan som du ser? Nej, det vill jag inte uttala mig om just nu. För det beror på motståndare. Det beror på dagsformen och det beror på hur vi vill spela. Så att, det finns inget huvudspår idag? Nej, Ali är mest rutinerad så kanske det måste ligga. Fredrik Olsen är någon som vi försöker att ligga på tillväxt och låta honom komma fram undan för undan. Razak är inte fulltränad ännu så vi har utöver dem har vi Gustav Andersson. Så Gustav är rutinerad så det beror på hur vi vill spela. Do you think you will play the first game in Allsvenskan? Well, who knows? That's not on my mind at the moment. Just settle in and you know, it's going to take me a little bit of time to get used to the football and I'm not really fussed about that. I'm a team player and the whatever teams on the pitch in the first game of the Allsvenskan, all I care about now is that we win and we do well as a team and hopefully I can contribute in doing that.